Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Start om 3 minuter, 3 minuter. Ett. Två. Kör. De är iväg i lopp 10. Vi har där framme nummer 1, Gullbläsen. Långt, långt ner till galopperande nu nummer 2, Tolman Saga. Galopp för 3, Järvsö Tudo. Vi har 6 Svartina LG som är snabbast ifrån tillägg. Vi har haft markförlusten 9 Odin OK. Det är samtidigt som nummer 1 Gullbläsen där framme är i täten. Vi har som andra nummer 6 Svartina LG. Kommer här ur den första svängen. Längre ner då även 4 Milja och 5 Pilfaxen. Men det är ett Gullbläsen som leder upp för att passera 500 meter halva varvet på kilometertiden 35,5. Leder med 6 Svartina LG som andra. Följer 4 Milja där bakom uppe som tredje. De fjärde 5 Pilfaxen. Sen har vi en större lucka sedan ner till 8 Äppelbokillen. Som följs av 2 Tolman Saga, 3 Järvsö Tudo. De har 7 Myrs Sol på utsidan. Kommer här ur svängen galopp för 4 Milja. Det framme i täten ett Gullbläsen. Leder med 6 Svartina LG där bakom som 2. Vi når 1000 meter på 1.35,5. 6 Svartina LG följer i ryggen på nummer 1 Gullbläsen när vi ska ut på den sista rundan. 4 Milja som tredje. De följer 3 Järvsö Tudo som nu har närmat sig tät trion här. Vi har de här med 900 meter kvar. Galopp 5 Pilfaxen. Vi ska ut på bortre långsidan. 1 Gullbläsen före nummer 6 Svartina LG. Som tredje har vi 4 Milja. Som fjärde 3 Järvsö Tudo. Har de här ute på den sista bort till långsidan. Nummer 1 Gullbläsen där framme med nummer 6 Svartina LG på utsidan. De här 2 någon längd före nummer 4 Milja. Som följer som tredje. Vi har 3 Järvsö Tudo som fjärde. Där bakom 8 Äppelbokillen. 1 Gullbläsen leder in i den sista svängen med nummer 6 Svartina LG snett på utsidan.
Allt jämt efter liten lucka nummer 4, Milja. Ett guldbläsen, vi har 6 svart Tina LG som följer det bakom. Det är när vi kommer här i utgången utav den sista svängen. Nummer 1 guldbläsen, 6 svart Tina LG. Vi har 4 Milja där bakom som tredje. Det är här vid upploppets början, nummer 1 guldbläsen allt jämt där framme. Med nummer 6 svart Tina LG på utsidan, men det är 1 guldbläsen. Och nummer 6 svart Tina LG som finns där på utsidan med kort bit kvar. 1 guldbläsen provar att komma tillbaka invändigt. 6 svart Tina LG finns i andra spår. Det ordnas till och det är hårt. Diskvalificerad nummer 2, 12-mans saga. Och då blir vi dags att sätta punkt för Norbergsdagen här på Dalatravet Rom. Vi gör det genom att ge honom en varm applåd, segrande kusk på väg upp här, Rickard Jansson. Som avslutar den här tävlingskvällen gör det med svart Tina LG, men vi nästan tar i fel ordning om vi säger så. Vi börjar med avslutningen, för det var ett dramatiskt upplopp. Berätta hur du upplever det. Ja, det var väl ganska spännande, men jag tyckte att det kändes ganska säkert hela vägen. Men hon travar inte som bäst, så att, jag vill inte köra galopp heller. Nej, för ni lyckades tajma in det bra i alla fall. Det var ju galopp där strax efter målgången, men hur mycket fick du sitta och hålla i det? Ja, ganska mycket. Hela tiden, men sen kontrar han ju lite grann. Jag trodde han var senslagen, men han kontrar, så det var bra gjort. Men då fick jag släppa på lite sista biten. Men jag tänkte, jag vill inte släppa på för tidigt, så jag får galopp över mål. Berätta lite annars vad du tänker om prestationen från Svartin LG. Hon var väl inte som bäst idag. Hon travar inte riktigt, så att vi får väl kolla och se vad vi hittar. Banan börjar bli lite stum, det börjar bli lite kallt, så det kan ju vara det. Och vi ska titta om vi hittar något fel för det. Det är en bra häst det här som har strulat massor, men börjar väl ändå hitta stilen lite grann tycker jag. Men en skön avslutning på dagen i alla fall. Mycket skön. Stort grattis. Tack så mycket. Och stort tack till alla er som har varit här på Dalatravet Rome denna fredag kväll. Fin avslutning, Svartina LG, Rickard S. Jan.
Vinner oddset på Svartina LG 6,46. Platserna Svartina LG 2,02. Guldbläsen 1,95. Milja 3,11. Vinner oddset 6,46. Platserna 2,02. 1,95. 3,11. Segertiden 32,06. Tvillingen den ger 12,50. Komb 28,45.